SKL har ett tydligt uppdrag att stödja våra medlemmar i att effektivisera och förnya styrmodeller, verksamheter och arbetssätt med stöd av digitaliseringens möjligheter. Vår kraftsamling och det stärkta samarbetet inom SKL-familjen skapar helt nya förutsättningar. Genom våra verksamheter som har många upparbetade kontakter med medlemmarna har vi en god bild av hur de konkreta utmaningarna och behoven ser ut. Genom SKL-familjens samlade kompetens kan vi bidra med och tillhandahålla stöd inom tre huvudområden. Förändringsledningsarbetet, upphandling av verksamhetsnära och användarnära tjänster och nationell säker arkitektur och informationsförsörjning. I vårt arbete ingår förstås också att företräda medlemmarna gentemot staten. Det gör vi till exempel genom att ställa krav på och sluta överenskommelse med regeringen som ger våra medlemmar allra bästa förutsättningar att använda digitaliseringens möjligheter för att vässa välfärden. Vi har inventerat befintliga och kommande tjänster och stödmaterial som SKL-familjen erbjuder. Redan idag har vi ett hundratal tjänster och stödmaterial som medlemmarna kan använda som stöd i sin transformation och digitalisering. Ytterligare ett hundratal är under utveckling och kommer levereras successivt inom närmsta 2-3 åren. Jag skulle särskilt vilja lyfta fram innovationsguiden.se, klassa och dela digitalt, men också SSB Tech HSA och vägledningen för upphandling av administrativt stöd för skolan. Inom kort kommer vi presentera en gemensam guide för alla befintliga tjänster och stödmaterial på ett och samma ställe. Det ska vara lätt att göra rätt. Om fem år ser jag att vi i koncernen Sverige skärpt till oss och kommer tillbaka i matchen som en ledande digital nation. Vi har sedan några år tillbaka breda och långsiktiga överenskommelser mellan stat och kommunsektorn som tydliggör rollfördelning, samverkansformer och inte minst finansiering. Vi kallar det digitala Sverigeförhandlingar. I det offentliga har vi både ett progressivt ledarskap och en progressiv lagstiftning som driver fram nödvändig transformation för att klara välfärdsuppdraget. Strukturer för livslångt lärande, de är på plats och vi har en nationell digital infrastruktur och governance-modell som fungerar i en global kontext. Nyckelorden för den infrastrukturen är distribuerat, medborgarcentrerat, smart och säkert. Med allt det här på plats så har vi skapat de bästa förutsättningarna för marknadens aktörer att erbjuda innovativa tjänster. Och invånarna, de vi finns till för, de upplever kontakten och interaktionen med det offentliga som sömlös och friktionsfri. Och det är inte någon större skillnad i användarupplevelsen mellan privata och offentliga tjänster. Det är min vision. Vi vill ju göra möjligt att våra system kan prata med varandra, att vi har kända beprövade standards, att vi hittar lösningar som fungerar inom den lagstiftning som finns på det området. Så vad får man då med sitt ägarskap i en era? Ja, man är ju med och styr bolaget redan nu. Man får tillgång till de tjänster som finns och vi kommer att utveckla nya tjänstnivåer kopplade till kommunal verksamhet, tillgång till vår infrastruktur, de olika nätverk vi har, delaktighet och de vi kommer att företräda kommunerna, de här nätverken. Och vi kommer hela tiden att jobba med de här frågor som kräver samordning, koordinering. Till exempel det här som jag sa, standardarbete, juridiska utredningar och fråga om interoperabilitet. Inera, ja, vilka är vi? Vi är mer kända genom namnen på våra tjänster än kanske just som Inera. Vi har funnits i 18 år, har utvecklats i takt med behoven, hela tiden vuxit för det har varit en snabb utveckling. Vi har ju redan idag alla landsting, regioner och kommuner som kunder. Det här är en helt unik ägarbas i Sverige. Vi har redan ställt om oss till att få mycket mer av kommunfokus. Vår styr- och ledningsorganisation har vi nu gemensamt. Arbetet med allting vi ska göra, allting vi planerar, verksamhetsplan och budget beslutas gemensamt. Och många av våra vård- och omsorgstjänster kan och kommer anpassas till kommunal nytta. Den infrastruktur vi har kommer också att kunna användas av kommunerna. Genom att använda våra tjänster på Commentus så tror jag att man kan jobba mer effektivt och satsa sina resurser på sånt som ligger väldigt nära sin egen verksamhet. Jag tror att SKL Commentus kan bidra genom att göra professionella bra upphandlingar som baseras på gemensamt överenskomna krav och därmed
så slipper SKLs medlemmar att lägga resurser på sånt som alla behöver och där vi har en gemensam bild över vart vi vill. Jag tror att alla ser att det vi behöver är en gemensam plattform för hur vi vill att den digitala utvecklingen ska se ut. Och det ramverk som krävs kring regler och krav och hur system ska funka med varandra finns på plats. Och där kan vi genom våra olika roller samarbeta på ett effektivt sätt och vi kan driva på utvecklingen och skapa förutsättningar tillsammans för att vi ska kunna bygga lösningar och tjänster i slutändan som kommer medborgarna till del. Då tror jag att vi har utnyttjat de möjligheter och de innovationer och de nya lösningar som finns på marknaden på ett väldigt smart sätt genom att vi har gått ihop och gjort gemensamma affärer och gemensamma upphandlingar och baserat dem på en gemensam kravbild som fungerar överallt i landet och som skapar förutsättningar för att vi ska kunna samverka mer över gränserna och skapa en effektivitet i framtiden kring välfärdsfrågor.